Uppgift nummer 4. På tallinjen finns 6 punkter A till F markerade. Så ni ser här A, B, C, D, E, F. Varje tal nedan motsvaras av den markerade punkt på linjen. Okej, okay. Vi ska se. Ja. Om vi börjar med 99 och upphöjt till 0. Alla tal är så här. Alla tal upphöjt till 0 är lika med 1 hela tiden. Så det måste vara C. Så den har gått. C där. Roten ur 5. Det vet vi att roten ur 4 är 2. Och roten ur 9 är 3. Så det måste vara mellan 2 och 3. Så det måste vara E. Den har gått. Okej. Okay. 2 upphöjt till negativ 1. Kommer ni ihåg att A upphöjt till negativ 1 är exakt samma som 1 dividerat med A. Så om ni har 2 upphöjt till negativ 1. 2 upphöjt till negativ 1. Det måste vara 1 dividerat med 2 eller en halv. Så det måste vara B. Så den har gått. Okej. Okay. 10 upphöjt till en halv. Det såg vi att 9, roten ur 9. 10, ja, jag ska visa här. A upphöjt till 1 dividerat med 1 är lika med 1 roten ur av A. Det betyder att om vi har A upphöjt till en halv, det är samma sak som roten ur av A. Man skriver inte 2 när vi pratar om en halv. En tredjedel kan man skriva 3, men inte 2. Så den här 10 upphöjt till en halv är samma sak som roten ur 10. Och roten ur 9 är 3. Och roten ur 16 är 4. Så det måste vara mellan 3 och 4. Och det har vi bara en punkt där som är F. Så då har vi bara A och D kvar. Då vet vi att log av 10 upphöjt till 0. 1. Det är 1. Därför att vi har ju exponent som är 1. Så log av 100. Eller log av 10 upphöjt till 2. Det är 2. Så log av 90. Det ska vara jättenära 2. Och det har vi där ju. Då är det här. D.